Ja, nu är det ju så här va. Vi har precis kommit till gurkornas förlovade stad, Västerås. Solen lyser som aldrig förr. Och jag skulle säga att sommaren kommer med brasklapp hit. Idag så är jag och hänger med bästa Billys. Anders och jag, vi ska ut och se vad Mälargäddorna kan bjuda upp för dansar. Vad tror du om dagens bravader? Med tanke på att vi har en väldigt stor strålkastare som lyser från sin allra bästa sida idag. Så antingen så är det toksekt eller så kommer vi pricka rätt. Jag tror vi prickar rätt. Ja, alltså det sista som över oss är ju hoppet. Eller hur? Ja. Eller hur? Jag är Vilken ganska klyscha. övertygad att Anders kommer sätta oss på lite härlig fisk idag. Eller? Vi hoppas på det. Ingen hoppas, det bara är så. Jajamän. Nu har vi bestämt det. Och nu tar vi en liten titt i butiken så får vi se vad som händer här lite längre fram. Tja! Hej och välkomna till Sportfiske Västerås. Vi har allt som ni behöver för ert fiske i Mälaren och här i närområdet. Vi har funnits sedan 1970 och firar 50 år nu i vår. Har ni några frågor och funderingar så tveka inte att kontakta oss via telefon eller mail eller Facebook eller Instagram. Så det är bara att dyka in om ni har något. Det här, det är en McRubber. En av många kreationer som kläckt sig med skalle för en herrans massa år sedan. Den har tagit många timmar att få till perfektion. Och för många så har den givit fantastiska minnen. Nu är det dags att se om Sveriges sportfiskebutiker kan fiska den bättre än mig. Välkomna! Det här är The McRubber Challenge. Inför den här challengen då så har vi med oss ett McRubber & Tail-spö och lite grejs här som kan vara bra att ha. Bland annat de här specialfärgerna som kommer. Nu är det ju corona så... Vi gör så här. Så. Tusen tack. Törs vi inviga en ny keps idag? Klart du gör det. Det gör jag också. 2 nya kepsar i båten. Jag är lite skrockfull när det gäller kepsar. Och den här lilla rackaren, den har gett mycket Men kärlek. om den ligger med i båten? Nej, men det gör jag antingen heller. Okej. Så vi tar med oss ett par shorts just in case. Sån här är bra att ha. Där tar vi med oss. Yes. Då får vi göra det med stil. Förutom solglasögon, polariserande sådana, så rekommenderar jag alla att använda en skvätt med solkräm emellanåt när vi har sånt här härligt väder. Kanske man får ett par extra år så slipper man så här ödleskinn som gamla guider ofta har. Ta mig till gäddorna nu! Safety first, man får mest. Såklart. It's amazing! Denna vackra del av Mälaren. Okej, det är ju så här va. Idag ska vi ju se vem av oss som fiskar McRubber bäst. Och då bestämmer du vilka regler som gäller på den delen. Okej. Jag kan bara ta några exempel vad vi har haft. Ja. Vi har haft de 3 längsta, den längsta, det är vad vi har haft hittills. Så att du får bestämma, vi är på Mälaren, ibland kan det vara mängd här, så att jag vet inte. Det vore intressant att köra den största. Den största? Yes. En fisk alltså? En fisk. Är du säker? Ja. Game on. Game on. Mina vänner, jag har precis blivit utmatad av den här jäkeln här bredvid mig. Han hävdar bestämt att han ska spöa mig på den längsta gäddan på det här vattnet idag. Jag är livrädd! Kör mig till gäddorna nu för fan! Ja, men berätta nu då, vad är det vi ska göra för någonting? Nu ska vi, har jag tyvärr utmanat på att ta en stor gädda. Det är det vi ska göra? Yes! Okej. Just nu kommer vi fiska på lite område. Vi ska förflytta oss inåt med elmotorn till ett näckrosbälte. Fiska runt 1,5 meter. 1,5 meter? Ja. Perfekt. Och vad kan vi förvänta oss här då? Förhoppningsvis en 100. En 100 alltså? Yes. Fan, jag gillar när du säger så. Förhoppningsvis en 100. Jag kommer variera och köra Flash Series, en gammal hedlig Dawn Tail och en Motor Oil.
Och jag kommer börja köra junior. Jag går all in på att köra McRubbers. Får vi se vad som händer. Det är rätt muggigt vatten här. Så lite flash, lite svart för siluetten och en chartreuse paddel. Jag tror jag kan göra susen. Det var inte mycket gräs nu. Nej, det kommer längre in. Det var därför jag parkerade här, så att du skulle tjuvkasta det. Du visste det? Ja. Din rackare! Jag kör en offset-riggad McRubber Junior i en gammal hedlig Motorola. Det är risk att det är lite mäckrosor och lite nat där inne. På Mälaren säger man så här, gräs, gädda. Nu tjuvkastar han. Jag sa inte ens att det är dags. Okej då, du har tjuvkastat 2 gånger. Det har jag inte gjort. Jag sa att det var dags. Okej. Där var en grästuva. Jag är het som döden. Du har fiskat Mälaren i hela ditt liv. Mälaren, skärgården och sen har jag fiskat en hel del fluga efter lax, havsöring och även gädda. Vad käkar de här då i den här delen? Här är mycket Fire Tiger-kläckning. Ja, men jag tänkte som betesfisk. Betesfisk, mört, brax, en och annan abborre släng till med. Ja. Nu har vi fiskat en halvtimme. Vad är den här 100-plussen du lovar? Precis. Ingen press. Nej, men vad känner du då? Hur knäcker vi koden idag då? Koden är nog bara nöta på. Med tanke Jag tror det ligger på någonting i det. den här sköna lampan som någon har lyckats tänt idag från sin bästa sida. Yes. Hitta huggvillig fisk. Jag tror nyckeln idag kommer vara att laborera mellan hastighet, djup Precis. och presentation. Färger. Jag tror jag ska gräva lite i lådan faktiskt. Det är nu hundringen ska komma när du sitter och håller på och byter bete. Det är det bästa. Du nämnde tidigare att du har ett stort matintresse. Ja, men det är så. Fiske och mat, natur, det är väl saker som hänger ihop. Ja, men vad säger du då? Du åker ut och så blir du så här superhungrig i båten. Vad drömmer du om att du har med dig då? Det man drömmer om, det är väl en schysst grillad stek. Schysst grillad stek. Ja, stekigt. En sån här juicy. Ja, sen en god sallad. Lite skivad rödlök, balsamico och vinäger. Lite havssalt som är hemma. Ja. Ja. Där så! Där var den! Där var den! 100-plussaren! Vi ska inte prata mat. Fördelen med offset-riggat är att du kan fiska bland mycket växtlighet. Nackdelen är ju dock att sätta kroken, som i detta fall. Ja, var det det som hände? Oj, jag trodde den gick av bara. På den igen. Ja, men vi gör det enkelt. Vi tar sedan dit vi kommer. Vi har ju sett nu att det står ju liksom, han har ju kontakt och jag har ingen kontakt. Han fiskar i spenaten, jag fiskar utanför. Det är ofta det som krävs. Måste man bara hitta dagens melodi liksom. Så då gör vi helt enkelt så att vi offset-riggar en McRubber. En offset-krok, storlek 13,0. Viktad med lite zink. Och sen kör vi en liten rassel i rumpedumpan på den där. Så. Smackar vi in den där. Så. Här är då en väldigt stor offset-krok. Och då, hela poängen med offset-riggningen är att gömma krokspetsen lite så att man kan kasta in i den här liksom hårda vegetationen som är. Då skruvar vi in. Sådär. Och så mäter man ut då, var någonstans ska kroken komma in. Så här ska vi upp med den. Då håller man bara tummen nedanför. Och så helt sonika tar vi kroken. Bestämt tryck rakt igenom. Då ligger ju kroken här och gömmer sig. Och då, många de slicear upp buken. Sen finns det olika jiggar som är så här hollow belly och så. Men den här stora kroken den är så bra. Så när fisken hugger här så är då tanken att den krokas. Nu kan vi simma i spenaten. Är du rädd nu? Skakar du av rädsla? För nu kommer jag ta dig. Men det är en till viktig sak när man kör offset-riggning. Ja, Det är hur du gör mothugget. exakt. Och det gör vi ju fel. Precis! Man måste sätta kroken
uppåt. Det vill säga man gör mothugget uppåt. Risken är annars att om du gör mothugget från sidan kan betet vrida sig så här. Då krokar inte fisken lika bra som om du gör mothugget uppåt. Eller vad säger du? Jajamän. En annan grej jag tycker man ska tänka på när man kör i den här typen av spenat. Det är inte vara rädd, speciellt om man kör med lite större. Jag kör ju en stor McRubber. Ja. Det är att kanske gå upp lite grann i flätlinan. Eller i huvudlinan. Jag upplever ibland att man behöver det för att kunna liksom rippa sönder. Speciellt om det är mycket stubbas och skit. För att kunna Kör liksom... du 0,40? På den här är 0,45. 0,45. Delvis så, den tjocka i linan, den håller ju betet lite grann ovan. Den håller ju den högre liksom. Men även så kan du verkligen slå sönder vegetationen. Japp. Yes! Äntligen! Så ja. Nu ska vi se om han får godkänt med sin härliga hår här. Den här är liten. Ja, du handlandaren bara. Ja. Dagens första. Claes, han är inte ens redo. Ja, men du, oj, den Där är där. snärta. Ja, vad har vi måttgrejen då? Den ligger där. Här. Precis vid din fot. 60. 60 härliga centimeter. Grattis! Tack! Ja, det är lika bra. Jag har en känsla av att du är på gång. Så vi låter den här ligga där. Oj, oj, oj. Nu jävlar ska du få. Där jävla skit. Där brände jag den. Fördel med offset-rigg att de känner ju inte kroken. Ja, men vi är på den i alla fall. Ja. Ja, går det åt helvete så har jag kepsen att skylla på. Jag med. Dödsmördarkepsen. Där så. Nej. Man ska inte hålla på och fippla med saker samtidigt som man fiskar. Det är någonting som alltid fascinerar mig då med gäddfiske är att de är så sjukt snabba alltså. Ja, det räknas väl som en av världens snabbaste Sötvattensfiske. Ja, precis. De första 10 sekunderna. Oh, där så. Juhu! High five! Ska ni få se här nu lite fiffilurigt. Så, titta här. Offsetkroken rakt ut i mungipan. Och det här är ju väldigt skonsamt fiske liksom. Om man ploppar ut den. Klart. Det är fin den här eller? Ja, det är fint. Oj, 70... 77 kan du få den till. Ja, jag får det till 77 där. Ja. Ja, the power of offset. In i spenaten. Fiskar lite oregelbundet upp och ner, gör lite väsen. Då blir man belönad till slut. Ska vi ta en till? Jag har ju märkt det nu när man är ute på den här turnén. Alla fiskare har ju sina små tics liksom. Sina små Tics. bra och dåliga grejer liksom. Ja. Vissa vill inte ha uppfälld hov och vissa måste ha en speciell tafs. Du är den första som inte reagerar på att bara byta tafs. Nej. Alla andra bara, nej det går. Har du några sådana där måste go-tos liksom? Nej. Inga alls? Nej, jag har nog inte det. Fan, Och inga- det är ovanligt alltså. De här bananer i båten som alla säger. Ja. En av mina bästa tävlingar jag har gjort. Där hade jag bananmössa på mig. Ja. Så jag kan inte säga att jag har några, så att nej men det får vi inte ha med i båten. Att det ska vara en viss typ av, vi måste stänga lådorna i rätt ordning och Ja. knyta höger sko före vänster och vice versa. Exakt. Klassiska hockey. Precis. Jag kan ju vara sådär om jag glömmer exempelvis du vet som mössan. Ja. Liksom. Då kan jag ju bara, nej. Fastnar jag i den moden liksom. Ja. Nu är det inte lika allvarligt som det var förr. Men förr då hade jag massor med sådana jävla grejer för mig liksom. Inte vi är den här stället, driftar ner och sen driftar vi bortåt. Sen, hopp, såg du? Ja, där. Jävlar. Ja, du är en fining. Ja, en 90 plus. Han hade inte ens bitit. Ja, en riktigt fin. Grov den va? Skitgrov. Ja, den drog ingenting. Kände inga, jag såg bara Ja, att det tog någon lätt en följe. 95 alltså. Ja, det var ju tur att den inte bet. Nej, 90 hade inte varit helt fel. Nej,
Du hade ju shotten där. Det var Ja. en 90-plussare. Såg ju till och med ut. Det kunde ju ha varit en hög 90-are där till och med. Gul jigg alltså. Gul jigg. Är det bästa färgen här? Det är väl en av de färgerna vi säljer mest av, om jag säger så. Ja. Och sen den delen av Mälaren, Västeråsfjärden, är ju... Här är det ju klart vatten jämfört med den delen. Ja. Där är du glad om du ser beten när du kommer till... 5 centimeter. Ja. Jävlar vilken hugga! Nej, Den gick. Den Fan gick. vad det small. Hade jag med en liten stund. Ja. Han bollar den ordentligt. Ja. Ja. Den är hög som en stor. Det är något speciellt med gäddhugg alltså. Det är ju liksom det. som ett jävla bara... Ge hit spöet för fan! Det var när man vevar och sen tror man att man går i botten och sen känner man de här sköna... Det är bara skakar. Ja, Vad föredrar du då? Slackhugg eller smack i backen-hugg? smack i backen. Smack i backen. Jag gillar slackhugg alltså. Ja. Jag har inte den som missar dem. Ja, men det är lite som julafton. Sådär. Man vet inte. Så ska man veva i fattfisken och så Precis. bara ja! Där! Boom! Så känner man det där bara. Nej! Igen? Ja, vad jävlar vad snabb han var. Dodo, sa det bara. Men vad spår du inom framtiden då? Kommer det bli så att vi alla kommer liksom vara brandade och alla är sponsrade och vi kör bara liksom de snabbaste båtarna och tävlingsfisket är överallt och liksom. Egentligen innerst inne så hoppas man att det inte blir så. Då tappar man ju nästan lite passion för det klassiska rödvita flötet på bryggan en sommarkväll. Visst är det så? Våra barn och deras barn att få upp intresse för fiske. Ja. Det är bara att kolla på sig själv. Alltså, min grabb som är 15, det är dator. Ja. Ska de ut och fiska? Pallar inte. Nej. Fett tråkigt. Det Precis. händer Ja, men ibland så kan de få men ska vi sticka ut och fiska? Jo, absolut. Ja. Men för att de ska få upp intresse så skulle alla bli brandade och supersponsrade. Ha miljonkontrakt runt Ja, hörnet. då tror jag att den lilla glädjen försvinner. Den där balansen är ju den är hårfin. Ja, Jag tror någonstans att vi har inte samma kommersiella driv som exempelvis jänkarna har. Nej. De är liksom uppväxna med det på något vis, på Precis. ett helt annorlunda sätt. De är matade med det. Men det är ofrånkomligt, vi är på väg dit. Någonstans är vi lite redan där. Alla tv-sända tävlingar och så vidare. Men om vi säger så här då, det kommer in en 15-årig grabb eller tjej i butiken och är helt bara förtvivlad och kom fram till det så säger hon så här bara fy fan, jag skiter i det här med fisken nu, vi nappar aldrig, bara fan gör jag för fel? vad skulle du säga då liksom? Vad är dina 5 go-to-tips där liksom? 5 go-to-tips. Ja. Alltså det beror på personen i fråga. Ja, skulle jag säga. generellt så här. Det kommer in en tjej som är helt förtvivlad. Hon vill så det knakar. Hon vill så det knakar. För ett halvår sedan var hon inne och spenderade hela sparbössan och köpte liksom ett gäddkit. Liksom. Ja. Men hon knäcker inte koden. Nej. Liksom. Eller han. Eller, liksom. Eller hon kanske inte ens får hjälp. Liksom. Utan Nej. det är bara, nej ställ det där. Precis. Kasta liksom. Problemet med våran del av Mälaren är att det är så sjukt svårt att fiska från land. Ja. Många av de som kommer in, de fiskar från land. Ja. Visst fiskar de från land och får ingen fisk. Vill ha abborre. Ja. Där finns ju lite mer go-to-beten. Ja, visst. Små vibrationsbeten. Precis. Eller en gul gig. Precis. Gul jigg får både gädda och abborre. Ja. Får man frågan om det är någon som vill ut och ta en gädda. För det första, åk ut. Det är inte säkert att du får en gädda första passen. Nej. Man tänker på hur det är. Sen i regel så blir det någon liten, typ McRubber Junior. Med en liten källoskruv. Ja. Och sen nöt. Och så köper du lite vikter och viktar ner den, fiskar olika djup. Ja. Tipset nu är att vi ska sätta ner spöna i spöhållaren och åka och få lite käk i magen. Nej, vi ska ha den där 12 kilo som du har lovat på den här kanten. Vi måste göra 3 kast till. 3 snabba. 3 snabba. Men då, om vi rappar upp då, den här killen eller tjejen som Ja. kommer in och är helt förtvivlade då. Och så kommer de tillbaka och bara, jag lyssnar på dig, fan det funkar inte alls. Jag stod i 10 minuter och kastade den här Precis. betet. Det hände inget. Vad gör man då liksom? Tålamod. Tålamod. Tålamod, nöta.
lära sig att det är inte alltid det händer första gången man är ute. Nej. Tålamod är ju En stor dos av extremt stor dos. Sportfiskarens dygd, Ja. kan man säga. Och sen när man väl får det där första hugget, då är det ju en skräckblandad förtjusning som sprider sig i hela kroppen. Yes. Det ser ut som om man har fångat 30 gäddor. Vet du vad som händer nu? Nu ska vi äta en exklusiv 68-stjärnig grillmeny någonstans i denna bygd. Jag ser fram emot det. Yes. Wow, högrävsburgare på en strand över öppen eld. Ja, Anders han vet verkligen hur man servar sina gäster. Det här kommer bli kalasgott. Och mina vänner, glöm inte att fylla på med energi. Ät gott. Det kommer ge er det där lilla extra som ni kommer fiska bättre hela dagen. Det är helt fantastiskt det här. Jag känner mig helt utvald. Jag har stått och picklat rödlök och grejer, gjort dressingar och skurit tomater och grillat hamburgare. Till och med tagit med sig riktig jävla björkved. Ja, vilken jävla lyx! Mer sånt här! Nu jäklar känner sig fiskehungern till freds. Ja, nu är det dags va? Running and gunning där ute bland de ondskefulla. Vi ska fiska lite gräs nu va? Ja. Lite djupare. Nu ska vi fiska 2,2 meter, lite gräsbälte. Och slippa offset, ångesten. Ångesten med offset. Nu tar vi och dippar lite den här, för vi är ju faktiskt på Mälaren. Vad gillar de på Mälaren? De gillar lite färgglatt. Gul jigg. Gul jigg! De gillar gul jigg. Vi kör chartreuse jigg. Så att nu är det inga mera... Inga ursäkter. Inga ursäkter. Nej. Och inga mera offset. Nej. Nu ska vi försöka hitta gräsbältena. Just nu ligger vi mellan 2 gräsbälten. Ja. Hittar vi gräs hittar vi fisk. Jävlar vilket hugg. Fuck, den är brände jag. Helvete. Gick ner i botten och vevade till. Dunk sa det. Det var lite surt. Det kändes till och med tungt det där. Smacka över hela, eller? Ja, knappt ett bitmärke på den. Okej, de är här. De är här. Där var det gräs igen. Det var spännande. Lite tick bara. Ja. Det är fan abborn. Abborn. Det är som den där gammelledaren du brukar prata om. Han som har 17 Det står eller? Ja, det var en liten jävla. Ja, det var det ticket jag hade. Där så. Nej. Alltså, vad fan. Går inte ens att nita den här alltså. Kör offset. Rakt över. Ja. Ändå nitar den inte. Fan helvete men! Men de är inte riktigt sådär i... Inte helt i farten. I stöten riktigt. Nej. Det här blir produktionen där ni bränner mest fisk av alla. Ser Ja. ni? Nu så. Nu har du den. 12 kilo sen. Kom igen, ta det lugnt nu så ska jag hova den där vet du. Han sitter dåligt. Ja, det är en riktigt fin gädda ser du. Ja! 90 plus! High five! High five! Bra jobbat på den. Tackar. Fan, nu måste jag börja fiska bättre. Helt plötsligt så gick han om mig. Det här är inte bra. Det är långt ifrån bra. En liten tjockis. En liten tjockis. Det är precis. 91. 91. Boom. Boom. Nice. Jag höll på en... Jag vet inte, det är roligt att det här betet är inte mitt.
Det är en Det låg i båten. Blackback Motor Oil Flash. De verkar gilla Motor Oil idag. Det är roligt att igår när jag städade ur båten så bara, fan, den är så god ut. Den får följa med. Den tar vi. Skitjävel, här ska man vara tuff. Man håller på med den här skatpån. Det är inte sant. Det var lite mer skatpån här. Men du såg pilbågen, den var helt unik. Helt fantastisk var den. Om man utgår från normalt förstånd. Ja. Vi har ju fiskat nu i några timmar. Ja. Vi har 3 fiskare i båten. Vi har en strålande lampa som ligger och lyser på oss. Yes. Och det händer inte så mycket. Vad tror du liksom, vad är din tro om gemene man? Hur de skulle liksom uppfatta oss som personligheter här i båten när jag står och sjunger om rymdskepp och så? Folk skulle inte tro att vi inte är kloka på en fläck. Va? Varför då? De har inte tålamodet. Tror du? Nej. Det är som min kära fru har frågat någon gång om jag inte ska följa med på yoga. Ja. Och hitta lugnet och ron. Oh. Då säger jag, sticker jag ut på sjön. Även fast man inte får någon fisk och stått och banka och som den strålande lampa så är det lugnet som infinner sig i kroppen. Frågar man många så är man ju inte helt rätt uppe i skallen. Som är ute en hel dag så här. Nej. Jag tycker det. Ja, det är helt underbart. Nu ska vi köra den här klappa händerna när du är riktigt glad. Klappa händerna när du är riktigt glad. För den rätt i det fria där dansar. Hallå, vem är det? Hallå? Hallå, Salai. Hey, vi kastar veva, ingen huggar 15 kilo för fan. Hörru, jag står i Västerås här och kastar och vevar. Med vilka då? Med polisen. Hej! Lyssna vem han är, va? Tjena Gerber. Vem pratar jag med? Anders. Han helige ande. Ja. Hörru du, nu tar du inte och mopsar det, va? Hörru, du är med på film nu så du vet. Det är väl bra. Då kan du inte sjunga någon rolig låt för oss? Gamla Nordsjön, där skvalpar och skvallar. Ja. Ja, det var bra, tack. Puss, puss. Samma bild. Nej, det var en liten. Inte stor. Vill du ha hoven? Nej. Den är inte stor. Den sitter perfekt kokad i överläppen så. Har vi lilla gäddan. Så, den här beten. Spinner flipper. Tack det då. Nu har jag märkt att Claes har haft väldigt mycket kontakter på en liten specialare. Som ni ser där bak. Så nu ska jag ska göra en liknande sak. Fast jag kommer fortsätta köra en junior size. Så, där har vi den. Titta vad fint den går. Vibrating. Ja. Nu. Jag har den. Är det den största idag? Nej. Jo. Jävlar vad den satt du. Så, här har du en kompis. Hej hej. Så, ja. Ja, en fin liten gädda till. Jag är lite arg. Det funkar. Resultatet. Där var det en näckrosa. Hörru, jag börjar bli rädd nu. Jag kommer ju få stryk på den här tävlingen. Nej då. Nu får jag ett storstryk. Här är sista spotten, sen är det bye bye. Bye bye. Men hittills har det varit magiskt. Förlösande, underbart, kul. Och framförallt roligt att få köra lite annat än man är van vid. Vi har ju provat lite olika saker idag och Ja, det är ju det här som har... De ville ha den serverat i grönsakslandet. Jajamän. Men du, må bäste vann vinna då? Tackar. Fan, 91 centimeter. Ja. Hur svårt ska det vara att slå Precis. egentligen? Ja.
Stort tack maestro. Stort tack själv. Stort tack. Grattis till vinsten. Tackar. Bra jobbat. 91 Tack. centimeter. Woo! Och ni, är ni i Västerås någon gång och känner er desperata efter bra fiskesaker, ett schysst fiskevatten eller kanske en kopp kaffe med lite härliga människor, då tycker jag att ni går in på Willys, rycker tag i Anders och säger hej, lär oss allt om offsetfiske på Mälaren. För han kan det här. Tack för en magisk dag. Tack Det var själv. grymt. Mälaren, Sveriges tredje största sjö. Det har en enorm rikedom av olika strukturer, fauner och miljöer. Den bjuder på alla typer av fiske du kan önska, från djupt till grunt i renodlat predatorfiske. Gäddorna är stridslystna och bjuder ofta på dans. Här i Västeråskrokarna hade vi magiskt kul med offset-riggade beten. Willys Sportfiske i Västerås, en fantastisk fin butik. Anders och gänget kan det mesta, har det mesta och är superduktiga på offsetfiske. Tveka inte gå in där och be om råd och tips när ni är i krokarna. Under nästa veckas The McRubber Challenge, då blir det rock'n'roll! För allt smör i Småland, missa inte det! Och går man ut på natten och tänder en pandelampa där, då dör du.